Hej och välkomna till Stora Kornö. Anders Broman heter jag och jag kommer att ta er med på en tur. Många kommer hit kanske första gången och upptäcker den här ön och säger oj, hit måste vi komma igen. Så att det är jätteroligt. Man var här och fiskade under sent 1500-tal. Mitten på 1600-talet sen när Bohuslän blev svenskt så fanns det flera hus. Under 1700-talet så befolkades ön mer och mer. Så småningom startade man skolgång. Tidigt 1900-tal kom det el till ön. Ni har sett bodarna runt omkring här och många är ju riktigt gamla då. Och försöker bevara dem så väl vi kan. Och samma med husen. Husens historia är ju också sedan 1600 ungefär. De här fyra familjerna som då köpte först halva ön. Fyra strandsittare var de. Och det innebär ju då att man satt här på stranden men man hade ingen egen egendom. Men så småningom så fick de då köpa först halva ön och sedan den andra halva. Det är skyddad mark. Inga nya hus kan byggas eller får byggas och inte några nya bodar heller. Och det är också så att bodarna, det är inte på många ställen på kusten så har man ju liksom inrett sina bodar med el och vatten och boende och så. Men det är det inte här. Det är fortfarande fiskebodar. Så det är hummertiner och det är fiskeutrustning och lite andra prylar. Snickerigrejer, men det är fortfarande varken el eller vatten. Eller något boende i bodarna, det vill man inte ha. Man försöker behålla det här ursprungliga karaktären. Och till mångas glädje, många som kommer hit första gången säger oj vad fint, hur har du lyckats med det här? Ja, dels bara många entusiastiska människor som lever och bor här. Men det beror också kanske på den här landreformen, laga skifte, att man har inte ändrat det. Utan det är en samägd ö. Och man kan kanske inte klart peka ut att det är den här biten jag äger. Utan man äger det här gemensamt och därför har heller inte marken kunnat säljas till rika turister eller sommargäster utan det finns kvar i ursprunglig form så att säga. Det var ju nästan 1000 meter tjockt islager för kanske 10-12 tusen år sedan. Och när det började smälta så började vattnet då forsa ner och röra sig och tog med sig då mängder med grus och sten och sand som slipade och formade den här grottan. Mitten på 1900-talet när ungdomarna började flytta härifrån, 50-60-talet, fanns det inga jobb, det fanns inte mycket fiske. Då flyttade man in till stan, till Lysekil eller till Göteborg och skolan stängde och sådär. Det blev en avfolkning, men sen kan man väl säga någon gång mitten på 80, när det var ingen som bodde här året runt längre, så ändras trenden igen lite grann. Man gjorde i ordning husen, isolerade, underhöll. Och idag har vi ju faktiskt mycket sagt fastboende, men vi har 7-8 entusiaster som är här nästan hela året. Och vi tror att det blir fler. På sikt så kommer man att bo här kanske året runt. Ja, klimatförändringen tycker jag syns tydligt, ja. Det gör det. Det blåser mer och plötsligt och det regnar mer och plötsligt och det är torrt långa perioder. Så att det tycker jag märks. Det märks ju på många ställen. Okej, ja det är inte omöjligt. Det var den som åt på säljen. Det är den som åt på säljen, precis. Vi hittar ju när vi strandstädar så hittar vi ju ofta döda fåglar. Inte alltför sällan intrasslade i olika typer av nylontrådar, fisketrådar, rester från fiskebåtar. Alltså delar av fiskeutrustning oftast. Ibland klarar vi dem. Jag har haft flera fåglar där fiskar har kommit med fåglar. En jättefin stor havssula kom en fiskare in med som har trasslat in sig i en väderballong. Så den tog vi in i labbet och trasslade loss och den klarade sig fint. Den släppte vi ut igen. Så ibland går det bra. Men det man hittar på stränderna är ju döda djur. Tumlare, delfin vid ett tillfälle, men oftast fåglar. Och vi har får som betar, ja. Och det har det ju varit tidigare också. Men de försvann någon gång på 40-50-talet och sen har då markerna vuxit igen under många år. Och då startar vi det här fårprojektet, att nu måste vi hålla öppen marken. Och det har ju varit lyckosamt. Man har också börjat odla lite grann, tagit upp lite odlingslotter. En bit in här på maden så finns det då jordgubbar och potatis och lök. Och det förekommer jakt på ön, vi har både hare och rådjur. De lever gott här. Det finns mycket att äta för dem så att man får skjuta undan några stycken varje år. Jättegod gemenskap har vi här tycker jag. Det är väldigt trivsamt att vara här. Man känner alla mer eller mindre.
umgås inte med alla, men man känner folk här och man känner sig välkommen hit. Det säger också gästerna som kommer här första gången. Vad vänligt och trevligt det är här. Ja, det tycker vi med. Det är svårt att vara stressad när man är på kornet.